sun, something's begun. But all the stuff on my lips is snow. It's hydromatic. What's greased lightning? Change, change, change about. They'll always be like one.
alla från Art & Focus Fotografi Studio till och videoproduktion. Och motivet beskriver vi alla vad det är när han visar att det ska vara törligt och svåra upptäckt. Nu ser vi tavla och vi ser verkligheten. Applåder! Thank you very much. Welcome back.